Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle testa massa nytt smink. Och jag har inte supermånga nya produkter, men jag skrapade ihop så att vi nästan har till varje kategori. Det började med att jag helt enkelt ville testa dessa. Det här är Hiccups nya borstar. De här har jag fått i pressprover och jag ville verkligen testa dem, så de tänkte att vi skulle testa idag. Sedan har jag plockat upp lite annat som jag hade i min låda. Jag har bland annat Hasina paletten, eller Hasina 2 ifrån Blush Drive. Jag har glitter bombpaletter ifrån Viva La Diva. Jag har en Bouncy Glow Powder som jag fortfarande inte har använt på mitt ansikte. Det här är från H&M Beauty, jag har fått den utav min syster, så den ska vi använda. Jag har en splittans ny färg i MAC Strobe Cream. Jag har Färg Kollektions, eller Färgs, deras nya brynprodukt. Och lite andra saker i lilla lådan. Så det tänkte jag att vi skulle testa det, jag hoppas att ni är taggade på det. Jag ber om ursäkt för att det är stökigt bakom mig, det kommer tyvärr bara att bli värre. För om ni inte har sett det på min senaste life update, så är det nämligen så att jag och Fredrik ska flytta över halva Sverige och flytta till Göteborg helt enkelt. Så nu börjar det riktiga flyttkaoset. Och sminkrummet är det vi kommer packa ner allra sist. Och jag kommer sakna och säga att jag har ett sminkrum, för det kommer jag inte ha när vi flyttar tyvärr. Och ja, vi kommer vänta med att packa ner det till sist, men det kommer liksom packas ner lite as we go liksom. Det kommer bli en hel del, alltså, videor som har med utrensning och upplockning att göra. Men nu tycker jag helt enkelt att vi inte skjuter upp denna med, utan nu kör vi. För det första då så vill jag visa då, det första jag har fått ifrån Hiccup är, det är alltså det här är deras nya kit och det här är Sassy Contour Kit. Jag har tagit ut de här för jag unboxade dem på Instagram, men det är tre stycken borstar. Jag vet inte exakt vad de här kostade, men jag för mig att jag läste någonstans på pappret vi fick att det var 299, så med andra ord 100 kronor styck. Så här ser de olika borstarna ut. Det är en som är lite mer för contour, en lite mer stippling brush och en som jag själv tycker är perfekt att använda så här under ögonen och så. Så de här tre tänker jag att vi ska testa alla tre. Jag kommer också att krämkontora idag då, bara för att testa dem. Sedan är det också två stycken makeup sponges, så de kommer den här. Jag har inte varit och blött dem än, för att jag tänkte att jag skulle visa er hur de ser ut. Men de är väldigt fina i färgen, jag gillar verkligen färgen. Det är en mindre och en stor, och gillar dem väldigt mycket. De känns ganska hårda nu när de är blöta, men jag ser fram emot att springa och blöta ner dem. Så jag gör det direkt och så hoppar vi ner. Okej, så jag har varit och blött dem nu. Jag tror att ni ser hur stora de här har blivit. De har expanderat jättefint. Jag tycker att den stora svampen är något blötare, eller vad heter det, något mjukare efter att jag blött den, än vad den lilla är. Däremot så tycker jag nästan bättre om den lilla, för jag gillar den här formen med att den är lite platt och så. Men jag är väldigt väldigt taggad, så jag tänker att jag ska försöka använda båda idag. Den största är den jag är mest taggad på. Och jag vet inte heller exakt då vad svamparna kostade, men jag tyckte att jag såg att de kostade strax över en 100-lapp, vilket jag tycker är rimligt för två små svampisar. Förutom borstarna då så tänker jag att vi börjar med en basprodukt, och jag har köpt en ny färg i MAC Strobe Cream. Jag tror att ni vet att Strobe Cream är en av mina favoritprodukter, men jag har aldrig använt färgen Silver Light innan. Så den tänker jag att vi ska applicera idag. Och det är som sagt en Strobe Cream, det är alltså en återfuktande primer som ger väldigt mycket lyster. Och jag är väldigt taggad på hur den här färgen kommer vara på mig. För preferens vill jag också säga det att jag vanligtvis brukar använda färgen Pink Light. Och det är också det som var originalet då, innan de kom ut med massa fler färger. Jag gillade verkligen den här färgen på min underton. Sitter jättebra, den är väldigt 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 shiny, för att den är så pass ljus ändå att den ger ett väldigt väldigt lystigt resultat på min bleka hud. Så jag gillar den jättemycket, och produkten i sig som sagt vet ni att jag älskar. Basprodukten som vi ska använda idag. Jag hade inga nya foundations, men jag hade en i lådan som jag aldrig har använt. Och det är Catrice Cosmetics HD Liquid Coverage Foundation. Det här är alltså en foundation som är full täckning, och det här ska tydligen vara en dupe för Fenty Beautys foundation, för att ingredienserna är tydligen mer eller mindre identiska. Jag har sett dem sådana, det var därför jag köpte den, för jag skulle gjort en video när Fentys foundation släpptes, men sen så gillade jag inte Fentys foundation, så blev det aldrig av. Så jag vet inte riktigt hur den här färgen kommer vara. Jag har lite brun utan sol kvar, inte super mycket, men så att om färgen inte är perfekt så är det därför. Och det kommer en video snart, nu blir det kanske inte förrän vi har flyttat då,
där vi pratar om Ida Weissbrun utan sol. Men jag applicerar helt enkelt den här med pipetten på mitt ansikte och applicerar den med svampen ifrån Hiccup. Okej, jag har lite åsikter, jag har gjort halva ansiktet. Den är väldigt, väldigt matt som den säger att den ska vara. Men lysten ifrån stroke creamen sjunker ändå, eller visar den, alltså skiner ändå igenom. Gillar svampen jättemycket. Den har sugit in en del, men det är svårt för mig att säga om den här svampen har sugit åt sig mer än vad en annan svamp gör, eftersom jag aldrig har testat den här foundationen innan. Foundationen har förut en jättebra färg och jag har färgen light beige. Och jag gillade den här super, super mycket, både foundationen och svampen. Den här svampen är väldigt så här form, alltså den tar lite tid att följa med. Och om jag skulle jämföra det med något då, här är en beauty, nej det här är kicksvamp. Den är lite mer, den följer med direkt, det är mycket mer hål eller vad man ska säga i både beautyblenden och kicks då. Men den här är väldigt, jag gillar den väldigt, väldigt mycket, så den får superbra betyg. Det känns inte som att jag använde jättemycket produkt i alla fall, för att jag tog bara en, nästan en pipett på den här sidan utav ansiktet och jättelite till i pannan. Så att det känns bra. Den är som sagt väldigt, väldigt matt den här foundationen, så jag tror inte att jag kommer behöva sätta ner den överhuvudtaget, vilket är bra för att jag hade inget puder. Men jag applicerar på resten av ansiktet så ska vi se. Okej, jag blir typ lite arg att jag ständigt gör så här, att jag köper en del produkter och sen ligger de i lådan jättelänge och sen när jag väl testar dem, då älskar jag dem. Den här foundationen är superfin. Den är väldigt matt, den har torkat ner mer eller mindre helt. Det känns inte som att man behöver något puder på den eller jobba med den så. Men väldigt, alltså wow, jag är så impressed hur den här ser ut. Svampen applicerade det jättefint, det ser ut som att jag har dragit in ganska mycket produkt, men jag tycker inte det. Alltså om jag gör så här så kommer det lite vatten ut och det liksom ligger inget tjockt lager, utan det är bara färgen liksom som har snott åt sig lite uppmärksamhet. Så att svampen får mer än väl godkänt och det får även foundationen. Den här sitter superfint som sagt, den torkar ner ganska snabbt, så jag tror att det var bra att man jobbar i lite sektioner på ansiktet, vilket jag tycker är mycket bra. Jag ska använda en produkt för andra gången och jag ska berätta varför. Det här är H&M Beautys Face Stick i färgen Face Stick Contour Light. Och den här ska jag använda contoura med. Och det jag vill säga om det här är att jag spelade in ett första intryck på det här när jag tillsammans med foundationen i samma serie gjorde ett första intryck. Men den videon blev så dålig. Åh, saker var ur fokus, jag var på dåligt humör, ingenting var bra. Jag gillade inte foundationen, men det lilla som jag liksom hade en åsikt om under dagen var att den här var super super fin. Så att det här är alltså kontroversionen. Den här är ganska, den är ganska grön i färgen. Det ser ut som vilket spädbarns bajs som helst. Och den här tänker jag att vi ska använda idag. Och jag tänker börja med att kontora, och jag kommer ta den här borsten då ifrån Hiccup 201. Och jag kommer då att måla på borsten liksom, förstår ni? Och sen kommer jag då att applicera på ansiktet och jag kommer fokusera vid mina kindben och lite andra ställen. Ni får se, titta nu. Som ni ser, det här face sticket bländar ut superfint och det är som sagt bara andra gången jag använder det. Men det applicerar jag ungefär på samma sätt som jag tänkte att det gjorde. Jag gillar också borsten, jag brukar inte vara så big fan av de här, vad ska man säga, raka borstarna. Men jag förstår verkligen, om man håller på med cream contour så förstår jag verkligen varför man vill använda det. För att jag behöver som sagt bara stippla, alltså med andra ord sätta det på plats, och sen dra uppåt. Och det är viktigt hörni, att ni inte drar ner eran kontor för mycket. För drar ni ner den, då blir ni smutsiga och ni får motsatt effekt. Utan jobba den uppåt, försiktigt, försiktigt. Sedan tycker jag alltid att det är bra att gå in med svampen över. Det som är kvar på borsten nu, jag tar ingen ny produkt, jag har lite på handen för att jag ska kunna se till, jag gör så här emellanåt. För att det inte ska vara för mycket färg på liksom delar utav borsten, utan jag vill ha lika mycket färg. Går jag nu på näsan och, alltså jag vill bara ha tillbaka lite färg på näsan, jag skulpterar inte om näsan och så. Jag har alltså lagt shadingen, jag gillar att det blir intryckt här och under mina käkben. Eftersom jag nu har en så smutsig brun utan sol, ni ser kanske inte riktigt det, men jag gör det, så lägger jag ingenting här nere. Vanligtvis hade jag också kontorat eller shadat lite längre ner, men eftersom brun utan solen har fäst sig så mycket i min nacke som tydligen var väldigt väldigt torr, så har jag, vågar jag inte det, för då är jag rädd att se ännu mer smutsig ut och jag ska gå ut efter detta. Så att
Ja, jag har helt enkelt sagt att den borsten tycker jag jättemycket om. Håller man på med cream contour så tycker jag att det här är en super super bra borste. För att det blir verkligen superdefinierat och bra på ett sätt. Det här contoursticket, jag använder som sagt sällan krämprodukter. Alltså förutom, alltså jag gillar att använda puder, contourfärger och sådär. Och plus att jag har sällan contourar, utan jag gillar att bara bronsa helt enkelt. Eller det är väl en typ av contour. Men jag gillar verkligen den här färgen. Superfin, den är som sagt inte riktigt grå. Den är inte riktigt brun, den är någon så här bajsbrunt emellan. Och jag gillar det super mycket. Och det ser verkligen naturligt ut. Än så länge ser det lite galet ut eftersom jag inte har allting på. Men jag gillar den super mycket. I pannan däremot så har jag inga naturliga skuggor. Så jag vill inte använda en kall färg där, utan jag vill använda en varm. Och jag tänkte ta fram en gammal goding som jag inte har använt på väldigt länge. Men jag hittade den här på rea för inte så länge sedan. Och då köpte jag en ny, jag brukade älskar detta. Det här är Fresh Nude Cushion Foundation ifrån Body Shop. Och som ni ser är den här foundationen hella mörk på mig. Det här är alltså i färgen Olmyros Almond. Och det här är en färg som jag älskar att använda för att bronsa mitt ansikte. Och det kommer ni få se nu. Nu tar jag då den här stippling brushen ifrån Hiccup som är 202. Och kommer lägga den i min panna. Som ni ser så är den här en riktigt varm produkt, så man får passa sig lite om man inte vill ha det här, du vet, riktigt orangea. Men alltså jag tycker att det passar, speciellt nu ju varmare det blir ut och man vill ha mycket glow och mycket, du vet, sådär. Så tycker jag att den här är min perfekta bronzerfärg, inte då shadingfärg som jag använde nyss. Och den shadingen syns ju också tydligt nu då när man har liksom lagt det andra. Att här uppe finns det inga naturliga skuggor, så att använda en kall skugga, där det, eller alltså en kall färg för att smalna av, inte riktigt idealt när man gör det på det sättet helt enkelt. Jag gillade den här borsten helt okej. När jag använde en sån här stippling brush hade jag gärna sett att den här var lite större. Så att det blir mer, det blir liksom fläckigt för att jag måste vara på alla ställen ändå. Och då liksom lägger en produkt på olika ställen ändå, om man säger. Däremot någonting som jag skulle använda den här mycket mer till är om jag använder liquid highlight och eller kräm rouge. Det tycker jag att den kanske gör lite bättre då än just bronzer. För då vill jag gärna ha en lite större borste. Men kvaliteten superfin. Och själva den här, vad ska man säga, typen av borste är ju väldigt väldigt bra att ha i sin kollektion. Jag har ingen ny concealer och inget nytt puder. Men eftersom jag vill testa den här lilla busen till puder, så sätter jag på lite concealer lite snabbt. Plockar fram ett puder och sen ska vi testa 203. Ooh. Den här damen kom ju på att vi ska ju testa den lilla svampen också. Så att jag gjorde inte min concealer off cam. Jag kommer använda Urban Decay's All Nighter Concealer. Det är ingen nytt first impression i alla fall. Det här är Fair Warm. Så jag kommer att applicera det och testa den här lilla svampen. Och se om den gör någon nytta. Och sen ska vi sätta pudret med Hiccup borsten. Jag har helt klart åsikter. Men jag förstår inte riktigt, de är väldigt väldigt olika, och då menar jag väldigt olika. Jag måste bara testa på de här ställena igen. Nej, den här sidan har jag konto på, vänta. De är väldigt väldigt olika. Den lilla svampen, den lilla uskne, den är mycket hårdare. Jag vet inte om det är för att tanken som sagt är att man ska använda den till att blända ut kontor och sådär. För då kan jag förstå att man kanske vill, eller kanske är till för att bika lite mer med. Att man har liksom den här typen, och att man liksom så. Och det gör ju inte jag. Så jag vet inte riktigt vad tanken är. Så jag vill inte utdöma den helt, för det finns absolut tillfällen där en hårdare svamp, vad ska man säga, kan göra nytta eller sådär. Men jag gillar den stora riktigt mycket faktiskt. Medan den lilla, not so much, tror jag. Men nu pratar vi inte mer om dem. Jag ska applicera puder. Jag kommer använda mitt Born This Way puder ifrån Too Faced. Och den här lilla Hiccup-borsten då. Den här har mycket potential. Den är lite så här spetsig, om man ska säga, längst upp. Den är väldigt, väldigt mjuk. Och jag tror att den här kommer passa utmärkt under ögonen alltså. Wow. Okej, okay, I love this brush. Den här är perfect. Och då menar jag perfekt under ögonen, den får plats överallt. Den är väldigt mjuk, den flyttar inte produkt. Jag gillar den verkligen. Men jag måste bara göra en liten avstickare. Att oh my god, jag älskar den här foundationen. Den är inte ett dugg kladdig, men jag känner mig inte ett dugg stram. Den är inte jättetorr just nu.
Men jag har ju en torr hudtyp, så att bara för att det är bra just idag eller den här veckan så kan ju det ändras fort. Men det känns väldigt, väldigt fint liksom på huden. Den ser väldigt bra ut. Jag tror att jag tog ganska mycket, så att jag tror att man borde kunna så här, shear it down om man vill. Eller blanda i primern och foundationen ihop så att den lättar upp lite. Men åh. Men till borsten igen, superfint. Så att om jag rekommenderar det här lilla kittet från Hicka, absolut, det gör jag verkligen. Superbra gjort. Wow. Givetvis måste vi också ha lite highlighter. Och det här är som sagt Bouncy Glow Powder. Och jag tror att det här ska vara lite av en dupe till Stilas Heavy Dew. Och jag har pillat på den här, men jag har inte använt den, utan jag har bara använt den på Instagram. Jag ska se nu om ni tittar här när jag pillar på den. Jag hoppas att det är i fokus, det är lite svårt för mig att se. Den är liksom mjuk, men den är inte blöt. Men den är super, super fin. Och jag vet inte om man ska applicera den här med fingret. För det kommer upp väldigt, väldigt mycket. Jag ska svårt så här, tänkte jag. Bredvid kontofärgen. Eller om jag ska använda borste. Men jag ska testa och lägga den som en highlighter som jag alltid gör. Alltså Linda Hallbergs borste 306. Och bara skubba i och lägga på ansiktet. Jag har för övrigt fått den här i färgen Iced Gold. Så den är verkligen en isig guld. Ja, det är en jättebra beskrivning på den. Okej, borsten verkar plocka upp i alla fall. Superfin, jag ska ta den här lilla svampen bara. Det är lite som att jobba med en krämhighlighter. Och det kanske är det tanken är också. För den lägger sig inte riktigt lika jämnt som ett puder gör. Men den är verkligen intensiv och verkligen fin. Nej, men så jag la den över hela ansiktet. Jag tycker att den är väldigt, väldigt fin. Den är väldigt cool. Alltså det här är ju väldigt coolt. Det här, I like this. I really like this. Så frågan är om jag ska gå och kolla efter lite fler färger. För det behövdes ju verkligen mycket glow till den här looken eftersom foundationen var så himla matt. Men bra jobbat H&M Beauty. Den här var riktigt spännande. Och jag äger ju ingen utav Stilas Heavens Dew chupala chupala. Så jag kan inte svara på om det är en dupe. Men i mitt huvud mot vad jag tänkte att det var, alltså hur den är, så tycker jag att det är alltså liknande produkt liksom. I like it a lot. Jag tar lite Linda Hallberg Glow Mist bara för att ge lite glow tillbaka till mitt matta ansikte. Sedan ska vi köra lite ögon och ögonbryn. Jag kan meddela att det inte gick en sekund, utan det gick 2,5 timme. Så nu har jag alltså haft sminket på mig 2,5 timme. Jag fick jättemigrän samma sekund som jag tog upp paletten och skulle visa dem. Och sedan var jag tvungen att gå och lägga mig vila, och sen var jag tvungen att gå ut med hunden. Och här är det nu 2,5 timme senare. Så ser jag lite annorlunda ut, så det är därför. Det jag kan säga dock är att basen har hållit upp fantastiskt fint. Jag älskar den här foundationen alltså. Men vi ska fortsätta, och jag tänker börja med ögonskugga. Och jag tänkte testa den här idag. Det här är alltså Hasina 2 ifrån Blush Tribe. Jag kommer inte göra någonting super avancerat för att jag nu blev helt supertrött. Men jag vill också använda Glitter Bomb ifrån Viva La Diva. Och två av de här skuggorna, när jag beställde den här då, eller när jag fick hem den här, så var de sönder, så jag vågade inte helt vända på den. Det är de här två som har gått sönder. Men det var bara att trycka tillbaka dem. Så jag tänker helt enkelt börja med en av dem. Jag tänker fokusera på gröna, för att jag nyligen jobbat med lite lila när jag testade Spectral Paletten bland annat. Så jag tänker använda de här gröna och köra igång. Och jag har redan prövat mina ögonlock, och det har jag gjort med Painterly Paintpot, nej, Soft Ochre Paintpot ifrån MAC, som har varit en favorit i många år. Men nu kör vi igång. Det första jag gör är att ta den här skrikgröna, och den heter Erin. Och jag gör det med en E40 ifrån Sigma och bländar den i hela mitt crease. Den första då, gröna, som heter Erin, är fin, den är väldigt pigmenterad. Dock något pudrig och inte superlätt att blända. Den bländar, men det är inte den bästa formulerade gröna som jag någonsin har testat. Sen inser jag också att grönt smink till den här kanske inte var det bästa valet. Men jag får väl byta innan jag ska gå hemifrån. För jag ska ju som sagt iväg ikväll. Nu fick jag lite feeling ändå. Frågan är om vi ska göra någonting lite mer avancerat än bara glittergrejen. Jag skulle fortfarande vilja använda glittergrejerna, men vi får se lite. Jag tror att jag går in med den här som heter Ree. Och den är lite mer mörkturkos typ. Och så går jag in med en lite mindre borste. Och lägger dem i ytter och innerkant, så gör vi ett litet halo istället, tror jag. Det är vad jag känner. Och jag använder en färg nummer 7.
Den här färgen som jag valde, nummer 2, alltså Erin, nej förlåt, Rhee, den var mycket lättare, super super pigmenterad, jättelätt att blända. Och det enda jag gjorde var att packa på med nummer 7 ifrån färg och bländade kanten med E40 som jag använde första färgen. Super pigmenterad, super lätt att blända, verkligen superfin på alla sätt och vis. Jag har i stort sett ingen fallout på, alltså under ögonen alls, så jag är väldigt imponerad, verkligen alltså. Jag har givetvis gjort i fatt båda ögonen, jag har inte gjort något mer än att blända lite till. Superfin verkligen den här färg nummer 2 som heter Rhee alltså. Jag är helt övertygad om att om man använder den med blå bas, då kommer den här dra mer åt blått också. För det är väldigt, nu drar den väldigt mycket åt grönt liksom. Jag ska använda en av de där glittrarna ifrån glitterpaletten, men jag kommer börja bara med att ta på mitt finger så här. Den här färgen som heter Jade. Så, och lite, vad ska man säga, sloppy, alltså jag gör ingen concealer och så först, utan jag kommer bara så att det finns en grund för glittret att hamna på. För att jag vill som sagt ha glitter i mitten, men jag vill ändå ha ett litet halo. Ay, gud, vad fint, så pigmenterad, den här behöver man verkligen ingen concealer under. Alltså wow, vilken look alltså, I love it. Den här glitterbombpaletten då ifrån Viva La Diva, den ska tydligen påminna väldigt mycket om Jolie Beauty, Pixie-kodsen som jag har använt mycket för att göra de här glitterluxen. Så jag kommer bara ta lite, jag vet inte riktigt vilket jag ska ta, jag tror jag ska ta den här som heter Moonbeam, förlåt, som är lite holographic typ. Jag tror att de är det, så jag tar bara lite på fingret och sen, oh, wow, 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 wow. Alltså wow, kolla glittret. Och då bara tar jag alltså lite med fingret för att få ett sånt här glitter, lite glittereffekt liksom. Så jäkla fina. Jag tyckte jättemycket om Hasina-paletten. Superfina som sagt, den här var lite bättre än den gröna. Det är väldigt många färger här, det måste jag testa mer. Men jag hade som sagt inte tänkt att göra något så superavancerat idag. Och sen är det då glitterbombpaletten. Alltså de här är verkligen superlik i formula. Som till exempel mina Pixie. Alltså den med 4 färger från Pixie som jag har använt väldigt väldigt mycket. Så jag tror att det här är ett väldigt bra billigt alternativ till det. Åh, jag gillar verkligen den här looken. Men jag lägger lite ut av det gröna under ögat. Jag ska ta på ett par fransar och sen ska vi gå vidare till bryn. Så, nu är jag färdig med ögonen. Alltså jag älskar hur det blev. Det var inte alls så här jag tänkte i mitt huvud, men det blir så ibland. Nu ska vi gå vidare till brynen och någonting som jag är hemskt, hemskt taggad på. Ni vet att jag älskar färg och färg har släppt brynprodukter. Och brynpennor mer bestämt. Jag har fått den i den mörkaste färgen, Deep Brunette. Nu ska vi se, jag har inte plockat ut den än. Det är en standardkomponent, det är en liten spoolie, älskar färgslogga. Så vi börjar väl med att borsta upp dem. Och sen börjar jag helt enkelt att fylla i dem. Det första vi kan prata om är färgen. Den heter Deep Brunette. Jag tycker att det är en ganska bra förklaring på det. Jag tycker spontant att den är för ljus för mitt svarta hår. Jag hade gärna haft den som är ebony eller granit, alltså någonting som är mer svart än vad den här är. Men de släppte bara 3 färger ursprungligen nu då. Vilket är lite konstigt tycker jag. 3 färger kommer absolut inte funka för alla. Och färg som brukar vara så himla duktiga på att vara inclusive liksom. Jag blir lite besviken för att den här tror jag är, den här kommer liksom att vara för ljus för ganska många människor. Så lite besviken så. Annars gillar jag själva formulan, den är mjuk men inte för mjuk. Den är vaxig men inte för vaxig. Den är lätt att applicera, den är lätt att borsta bort om man råkar ta lite för mycket. Ja, men det känns bra. Men jag ska sitta här och finula lite, jag brukar ju vanligtvis använda pommet så penna är lite tricky för mig. Jag ska sitta här och finula lite och så får vi se hur det känns när jag är klar. Så, där är brynen på. De är inte någonstans perfekta. Som sagt, jag brukar sällan jobba med penna, i alla fall inte på mig själv. Jag tycker väldigt mycket om produkten dock, bara inte färgen så himla mycket. Jag känner mig väldigt washed out liksom, att det är inte så smickrande, kan man säga så. Alltså jag tycker inte det, men där brynet blev bättre tycker jag än det andra. Men, nej men alltså jag tycker att det är en fin penna, men jag gillar inte pennor direkt, så att jag kanske egentligen inte ska uttala mig. Men det är en väldigt fin produkt, jag är väldigt glad att ha fått testa den. Nu ska vi gå vidare till läppar och det gör vi också medan vi är, vad heter det? Inzoomade. Och det vi ska använda idag är, nu ska vi se, jag ska bara få bort plasten.
Det är NYX Professional Makeup This Is Everything Lip Oil. Idag är jag väldigt torr om läpparna, så jag tänkte bara att jag skulle ta en lip oil. Och det här är vad jag har förstått som gud. Det här är vad jag har förstått det som, en ren olja som är lite som ett läppglans. Jag är inne väldigt mycket på läppglans just nu. Men det här ska också tydligen vara riktigt nice om man är torr om läpparna. Så vi testar. Den känns jättebra. Känns som ett läppglans, om jag ska vara ärlig. Känns inte riktigt som en olja, utan som ett mer lite trögflytande läppglans. Känns jättebra. Det här är för övrigt i färgen, nu ska vi se, Sheer Blush. Och jag tycker superfint bara när det är så här mycket på ögonen liksom. Men jag zoomar ut lite grann och så pratar vi lite mer. Så, det här är alltså min färdiga look. Jag älskar ögonen, jag tycker att de är så himla fina. Och det här holographic glittret i mitten är bara to die for. Ärligt talat så var favoriterna idag borstarna ifrån Hiccup. Är jag mycket imponerad över, speciellt den stora svampen också. Jag gillade verkligen foundationen. Alltså nu har jag ändå haft på den i ganska många timmar då, eftersom jag var tvungen att ta ett break. Och min bas ser så bra ut och den är så bekväm, det är inga konstigheter överhuvudtaget. Den där kommer jag använda jättemycket framöver. Allting jag testade var jättefint, inklusive ögonskuggorna, allting. Jag tror inte att det var någonting som var ew, I don't wanna use that. Utan det som var något negativt då är som sagt att den lilla svampen är lite för hård. Och att ögonbrynspennan inte riktigt min grej och att färgen inte riktigt är perfekt. Men det ser ändå okej ut tycker jag. Sedan så är ju typ allting bra, så jag är mycket imponerad och jag är extra taggad, speciellt på den här lilla busen, den här lilla borsten under ögonen här, kommer jag att använda to death. Och jag gillar verkligen det här med contouren, verkligen. Så jag är mycket taggad, jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig att se. Jag vet att det har varit lite mer mindre sådana här testa nytt sminkvideo, men det är helt enkelt för att vi är mitt uppe i en flytt. Och det kommer mer sånt i framtiden, som ni vet. Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bara att ha en fantastisk dag. Och så syns vi i min nästa video. Hejdå!